The Playtones. Ah, Playtones. They call him the king. He's the king. Jo, killar. Ja. När man är en grupp så är det ju oerhört viktigt att man har ett samarbete. Ja, precis. Ja. Så att man har en förmåga att ta in varandra och tajma varandra. Ta era positioner nu. Vem är den segaste gruppen? Oj! Jag kan inte hålla mig. Vi har en vinnare. Ja! Färdiga. Det är fusk där borta, va? Nej. Nej. Är det nej? Du sprang där borta. Nej, det gjorde jag inte. Jag hade båda fötterna hela tiden, jag lovar. Du har båda fötterna i hela tiden? Ja. Du springer då får du dra det fram. Så här. Det är ju inget... Så det här är... Vadå? Det här är under... Bart. Det här är vinnaren. Underbart bra är... Det är det de är. Mm. Melodi nummer 9. The King. The Playtones.